Vad är Ludde? Eller nej? Jag äter Linus. Alltså var är min mjölkflaska? Linus! Borta. Ta den där. Frida, jag bara lånar din sån här lite. Jo. Den är borta. Linus. Åh herrejävlar. Han är där uppe. Nej, du får inte den med. Du dödar dig. Hallå, men det går inte över. Sluta. Jag vill inte. Frida, jag tvingar dig leta efter ditt Nej, men... Eller... Oj. Frida! Det ser ut som en polkagris. Mm. Emma, vi kan leka att detta var våra djur. Ja, det här